i Stockholm. Det kan man lugnt säga. Vill du att jag ska prata 1, 5 eller 10 minuter om olyckor och avstängda vägar etc? Det kanske är bäst att ta det på 1 minut, för annars kommer vi tappa bort oss. Ja, då tänker jag att vi tar de största grejerna. Som att 225an mellan Ösmo och Södertälje är avstängd för tung trafik i båda riktningarna. Man vill inte ha ut lastbilar på den smala vägen. Man får köra 73an Nynäsvägen istället. På Essingleden översvämning vid Fredhäll i riktning mot Södertälje. Olycka på Stavsnäsvägen vid Strömma kanal, växelvis trafik. Och på E4, precis när man är på väg ut ur Stockholm ner mot Sörmland vid Hölö, en plogbil i vänster körfält. Och sen på väldigt många ställen bussar och lastbilar som står och slirar i uppförsbackar. Bussarna har jätteproblem med att hålla tidtabellen. Där får man kika i ens egen app hur det ser ut för den buss man har tänkt att åka med. Räkna inte med till ordinarie trafik.
öppnat 225 mellan Ösmo och Södertälje igen för tung trafik. Så nu behöver man inte köra den långa omvägen över 73an. Däremot så på många ställen runt om i hela länet på både stora och små vägar fortsatt lastbilar, bussar och andra fordon som står och slirar. Ett hinder som många ringer om är på E4 efter Hölö i riktning mot Vagnhärad Nyköping. En plogbil som står stilla i vänster körfält. Och så jobbar man med en olycka på Stavsnäs, ute i Stavsnäs vid bron över Strömma kanal. Där är det växelvis trafik, men